Joachim Sams, ekte septimus. Her vegar beten på gong, og arbeidet gjør for han med spade. Återigen tusentals får på bergsslutningen. Det finns gott om stora örnar och andra rovfåglar. Man kan se flera örnar snurra runt i luften samtidigt. Här är vi på väg in i ett åskväder. Det regnar och blixtrar borta vid bergen. Somrarna är rätt fuktiga i bergsområdena, medan vintern är lång och kall och torr. En kraftig vind under åskmålen sätter fart på sanden. Under sommarperioden lämnar nomaderna kamelerna fria i naturen för flera månader. Det kan vara upp till 50 km borta från lägret. Vägen har blivit blöt och slirig. Vi får sätta på fyrhjulsdriften och det verkar ändå vara svårt att ta sig upp för den sliriga backen. Det skapas vackra färger då solen ånyo börjar kika fram genom molnen. Nya fantastiska vyer öppnar sig igen då vi passerar över backkrönet. Då kineserna födde krigsräder mot de nomadiska stammarna kallade det mongoliska folket för Xiongnu. Xiongnu sjösatte en stor invasion i Kina år 200 f.Kr. Och nådde fram till Gula floden. Kineserna lyckades inte fördriva tillbaks mongolerna förrän på första århundradet. Landets historia blir intressant efter år 1162, då föddes mongolen Temuja, som vid en ålder av 20 år blev ledare för mongolklanen. År 1189 fick han hedersnamnet Genghis Khan, som betyder kung av universum, och som 1206 deklarerade det mongolianska kejsardömet med honom själv som den högste ledaren. År 1209 drog han söderut och invaderade Kina. Senare drog han västerut över Kazakstan fram till Kaspiska havet. Efter 6 års blodiga fälttåg återvände Genghis Khan till Mongoliet år 1225. När Genghis Khan dog år 1227 sträckte sig mongolianska kejsardömet från Peking i öst till Kaspiska havet i väst. Efter Genghis död delades kejsardömet mellan hans två söner. Ene sonen dog efter några år på grund av alkohol. Genghis favoritson Ögedei tog över makten år 1229 som fortsatte sina fälttåg till Kiev i Ukraina. Därefter fortsatte mongolerna till Polen och Litauen och brände ner staden Krakow, medan resten av Europa bad böner för ett mirakel. Plötsligt år 1241 stannade mongolerna upp och vände tillbaks till Mongoliet.
Djingis son Ögedi dog under dessa fälttåg och hela Khan-gänget skulle återvända hem för demokratiska val av en ny ledare. Och Europa var räddad. Se borra, jos on juutpost. Se golfpapuri. Djingis släkting Mönge Khan fortsatte erövringen år 1259. När det än en gång vände tillbaks från Egypten. Mönges bror Kublai Khan fortsatte erövringen i Kina och etablerade ett regeringssystem i Khan, vilket är dagens Peking. Det var då imperiets rike var som störst. Det sträckte sig från Korea till Ungern och söderut ända till Vietnam, vilket är det största imperium som världen någonsin skådat. Och vi fortsätter färden söderut. Och vi kommer till ett ställe som heter Jargaland. Och vi avser att övernatta på kampen här. Här var det rena lugnet. Vi verkar vara de enda gästerna på hela kampen. Inne i geren försöker brudarna få fart på kaminen före natt. Vad säger han? Ska vi klara av så här många eldare? Ja, cool. Ja, vapka. De har gjort tidigare själv de här. Nästa morgon lastar vi jeepen igen för att fortsätta färden. Och oasen står redo att dra vidare. Några tranor som söker mat på steppen. De flesta bäckar och floder saknar broar, så under högvatten tar man sig inte fram här. Igen någon rovfågel som söker föda för dagen. Det verkar inte vara svårt att hitta föda här. Det är någon sork eller jordekorre som sitter fast i klona. För att återgå till historien, så efter Khan-ledarna styrde det storslagna mongoliska imperiet över Kina i över ett århundrade. Över 60 miljoner kineser styrdes av några hundratusen mongoler. Under 1400-talet blev mongolerna utrymda från Peking av Ming-dynastin. Under 1400-talet rasade flera inbördeskrig i Mongoliet med tillbakagång av landets utveckling. Efter vägen ser vi några gerer igen med kor och jakar på bete. GPSen visar att vi kör på 1800 meters höjd över havet. Djuren är helt ute i det fria, så man knyter fast frambenen under mjölken för att korna ska stå still.
1921 fick landet sitt första politiska parti, som blev enda partiet i 69 år framåt i tiden. 1924 blev Mongoliet det andra kommunistiska landet i världen. Efter Lenins död 1924 blev landet fristående från Moskva. 1932 tog Sovjet med Stalin i spetsen över landet igen. Allt kollektiviserades, all privat affärsverksamhet förbjöds. Jordekorrarna tittar nyfiket på oss igen. Efter Gorbachevs tillbakadragande av trupper 1986 blev Mongoliet fri från översittarna. Då bron rasat ihop får man köra på sidan om. Vägen går över ett pass igen på 2330 meters höjd. Och vi passerar kanske vägens sämsta sträcka. Efter sträckan igår från Mörön till Jagarland hade vi en snitthastighet på 17 km i timmen. Största religionen i Mongoliet är buddhismen. Andra religioner är cirka 6% islamer, som är sunni-islamer. Därutöver finns även kristna, katoliker och shamanismen. Det var Kublai Khan som tog med sig buddhismen från Tibet, då han ansåg den tron har allt som passade in för honom och mongolerna. Vi gör ett stopp på ett gräsfält där det kryllar av gräshoppor. Älgjägaren Hans har lyckats fånga en gräshoppa för att ta en närmare titt på den. Det är många otroliga och maffiga vyer som dyker upp bak i backkrönen. Vi är nu i länet Arkhangai. Området har flertalet vulkaner och vulkansjöar samt vidsträckta skogar. Här finns även landets näst högsta berg. Sjön här heter Terkin Sagan Nur, vilket betyder den vita sjön. Vi ska göra ett stopp här och fråga om vi får äta lunchen inne i en av gerna, eftersom det är rätt så kallt idag. Som vanligt blir vi inbjudna till geren. Runt ytterväggarna har man två eller tre eller fler sängar beroende på familjens och gerens storlek. En del har även tv och satellitmottagare. Man har även dekorerade mattor på insidan av väggarna och dekorerade dörrar. Dörren placeras alltid mot söder. Det är en stor familj med fem barn.
Men ser man på inredningen verkar det vara en välbärgad familj. Vilbert. En gear demonteras och monteras upp på 2-3 timmar. Och vikten på gearen är cirka 250 kilo utan möbler och extra vinterisolering. Gearen är en mongolsk produkt och ser likadan ut över hela landet. Han har varit ute och fiskat upp en stor gädda i sjön intill. Man sysslar med lite av varje. Normalt används dagarna till att tillverka filt, spinna ull, tillverka mejeriprodukter, mjölka djuren, samla ved till kaminen, borsta kasmir och klippa får. Man kan även se kvinnor gå omkring och plocka upp gödsel i en säck de bär på ryggen. Gödsel används för eldning i gerens kamin. Man kan se sida vid sida trähjul och paraboler. De flesta nomaderna saknar tillgång till el, men nu för tiden har flera batterier och solpaneler för att driva radion och även satellit-tvn. Via radion har du tillgång till nyhetssändningar och utbildningsprogram. Under hösten förbereder man för den långa vintern och flyttar till vinterbosättningarna. Man har vinter från november till och med mars. Här är en annan modell av en helig ovos. Här verkar någon ha fått motorstopp. Det var många personer i en liten jeep. Det verkar vara minst 10 personer. Våran chaufför försöker få igång jeepen. Det verkar som det skulle vara fel på tändlåset. Hallå? Nej, han fick inte igång deras bil, så vi fortsätter vår resa. Paljon vettä. Joo. Mulla on frääni filmalla. Vi följer längs sjön och då är vi i nationalparken som heter Korkutergin Tsagan Nur. Och parken är 77267 hektar stor. Sjöarna är formade av rinnande lava för flera årtusenden sedan. I området finns flertalet gerkamper som är populära semestermål för stadsboende mongoler. Här finns Mongoliets enda riktiga sandstrand. Här kan man bada i sjön om man inte är rädd för kallt vatten. Vattnet blir aldrig varmt på dessa höga höjder, men sjöarna är ypperliga fiskevatten. Fisketillstånd kostar cirka 2000 törret per dag eller motsvarande 15 kronor per dag. Igen ser man stora örnar sväva runt i lyften. Vi fortsätter och kör upp över bergspasset och får då en vy ut över vulkanen. Hela dalen är formad av lava. Vulkanen heter Korkuul och är 2965 meter högt. Man kan gå leden upp till toppen av kratern. Vägen cirklar runt längs bergskanten. Ja, det är faktiskt en allmän väg det här.
Avstickarvägen till kratern är otroligt dålig. Det är krypfart som gäller. Från parkeringen tar man leden upp till kratertoppen. Det tar cirka 10 minuter att gå upp. Inga vulkaner är aktiva idag. Det blåser bra här uppe, men då är vi ju på nästan 3000 meters höjd. I området finns flertalet vackra sjöar och sjöarna omges av slocknade vulkankratrar. Här finns även ruiner efter flertalet olika kungadömen. Resan går vidare genom svarta lavafält. Vi kom bakvägen in i parken så vi slapp att betala inträde. Annars kostade det cirka 1000 török per person, vilket motsvarar 8 kronor. Vi kommer in i samhället med samma namn som parken Korgu, men det riktiga namnet är Tarjat. Ota inge du? Terek. Terek. Vi frågar och kollar så vi tar rätt spår, för här ska vi nu köra österut. Hittills har vi kört söderut. Vi befinner oss nu på en höjd av 2050 meter och det är stora fältområden. Mongoliet har inga egna oljekällor, men undersökningar visar att det troligen kan finnas stora mängder olja inom landet. Man har dock inkomst av en gaspipeline som passerar genom landet från Ryssland till Kina. Här finns över 300 kolgruvor med reserver för över 100 biljoner ton. Här finns koppargruvor och 75 guldgruvor, uran, wolfram och zink. Mineralerna står för en tredjedel av landets BNP. Ja, det var en riktig canyon här med en flod i botten. Intill canyonen finns en gerkamp. Mongoliet är världens näst största producent av kasmirull efter Kina. Kasmiren står för 15% av landets BNP. Kasmirullen får man från geten som klippes på våren. På landsbygden lever man fortfarande enbart på inkomster från boskapen som hästar, jakar, får och getter. Ryska kommunisterna misslyckades med att kollektivisera nomaderna. Men ironiskt nog har det istället utvecklat kapitalistiska livsstilen för nomaderna.